Vad är det vi ska göra i skogen egentligen? Vi har enats om att det bästa vore om en av er tog över. De som inte tar över, de behöver inte flytta, blir ekonomiskt kompenserad och slipper liksom, ja, egentligen allt ansvar. Men alltså, kan jag inte med att någon av oss ska flytta hem? Vi har ju andra liv nu. Det är ingen liten sak då att skriva en hel bok. Det är inte helt klart och så. Jag försöker ju bara skriva så som folk pratar. Det är så farligt att söka huk och fitta lite då. Finns det någon samlingsnamn på knippe diagnoser hon har? Fitta! All den här vulgariteten du använder av för att maskera att du egentligen är förlamande trist. Jag som ska hjälpa er att ta hand om allt det här underbara. Alltså han kan ju vara dendrofil eller vad fan som... Men vänta, nu står jag ju här. Vad är dendrofil? Någon som knullar med träd. Om det vill se riktigt illa så kanske han säljer till ett skogsbolag. Det är ju vad som händer sen som det här handlar om. Vad spelar det för roll? Vadå vad spelar det för roll? Jag tror jag vill stanna. Varför säger du att du vill flytta hem och ta över gården när det inte är vad du vill? Men jag vet inte vad jag ska ta vägen. Det blir bara fel vad jag gör.